Hej Erik, tittar du på resor här också? Hej Anna, ja, jag vill resa snart. Vad med dig? Jag funderar på en organiserad resa till Spanien. Jag gillar mer att resa på egen hand. Varför det? Känns det inte osäkert ibland? Nej, jag tycker det är spännande att upptäcka själv. Men organiserade resor är bekväma och trygga. Det är sant, man får hjälp med allt. Ja, hotell, mat och utflykter ingår ofta. Men jag gillar att välja hotell själv. Och prova små lokala restauranger. Du är modig. Jag gillar när allt är planerat. Kanske är du mer organiserad än jag, haha. Kanske, men har du rest på egen hand tidigare? Ja, jag reste till bergen i Norge förra året. Hur gick det? Det var jättekul, jag träffade många nya vänner. Det låter roligt. Jag vill också träffa nya människor. På gruppresor kan man också få nya vänner. Sant! Frida träffade sin pojkvän på en gruppresa. Jag har hört det. Vilken stad vill du besöka? Jag vill gärna till Barcelona. Sol och strand. Jag föredrar Stockholm med mycket kultur. Tycker du om museer? Ja, speciellt Vasamuseet och Moderna museet. Jag gillar Gaudís arkitektur i Barcelona. Har du rest med paketresa förut? Ja, till Grekland förra sommaren. Det var enkelt. Själv bokar jag alltid allt på nätet. Det låter stressigt. Brukar det gå bra? Oftast, fast ibland blir det problem med flyg. Kanske jag provar att resa mer spontant nästa gång. Tittar du ofta på kriminaldokumentärer, Erik? Ja, jag ser dem ganska ofta nu. Och du, Sofia? Jag tycker de är spännande. Alla pratar om dem. Särskilt den nya serien om fallet i Malmö. Just det, den är populär på jobbet också. Vad gillar du mest med kriminaldokumentärer? Jag tycker om att lösa mysterier med poliserna. Jag med. Ibland försöker jag gissa mördaren. Blir du inte rädd ibland? Lite, men det är ju bara på TV. Du då? Ibland, särskilt när jag är ensam hemma. Men det är så intressant att följa utredningen. Ja, poliserna i Sverige gör ett bra jobb. Tror du att det är verkliga historier de visar? Ja, många är helt sanna. Det känns extra spännande. Har du någon favoritdokumentär? Jag gillade mordet i Sundsvall. Du då? Jag tyckte om den om försvunna personer. Den såg jag också. Den var väldigt gripande. Det är svårt att förstå hur sådant kan hända. Ja, ibland tror man knappt det är verklighet. Tror du att fler kvinnor än män ser på dem? Kanske. Min syster och mamma älskar dem. Min mamma tittar också varje kväll. Brukar du titta ensam eller med vänner? Oftast med min vän Lisa. Hon gillar dem också. Kul, man kan prata om vad som händer i programmet. Ja, det är roligare tillsammans tycker jag. Vilket program ser vi nu förresten? Det heter Brott i Stockholm, tror jag. Jaha, jag har hört att det ska vara riktigt bra. Vi får se om det är lika spännande som de andra. Jag hoppas det. Nu börjar det. Ska vi lyssna? Ja, nu blir det spännande. Vi tittar. Hej Erik, har du en minut? Hej Anna, ja självklart. Vad vill du prata om? Jag tänker mycket på arbetsmiljön här. Okej, vad menar du? Jag har märkt att vissa kvinnor inte får samma chans. Du menar när det gäller uppgifter och ansvar? Ja, ibland känns det som att män ofta får mer ansvar.
Jag vill inte klaga, men ibland känns det orättvist. Jag förstår. Har du några exempel? Till exempel på senaste mötet fick bara män prata. Oj, det tänkte jag inte på. Det är inte bra. Nej, det kan vara svårt att säga vad man tycker då. Jag håller med. Alla borde få prata. Ibland säger folk skämt som känns fel också. Ja, ibland hör jag dåliga skämt om kvinnor. Jag tycker inte heller om det. Jag blir ledsen när sånt händer på jobbet. Det förstår jag, Anna. Så borde det inte vara. Har du märkt av sexismen här förut? Kanske inte så tydligt, men nu tänker jag på det. Det är bra. Många märker tyvärr inget alls. Vad tycker du att vi kan göra? Kanske prata mer öppet om det på jobbet. Ja, och säga ifrån när någon är orättvis. Precis. Jag vill att alla ska känna sig välkomna. Jag också. Vi måste stötta varandra. Tack för att du lyssnar, Erik. Självklart, Anna. Jag vill gärna hjälpa till. Det betyder mycket. Vi kan börja med att prata med chefen. Bra idé. Då kanske det kan bli bättre här. Ja, jag hoppas det. Ska vi ta en kaffe och prata mer? Gärna. Det känns redan lite bättre nu. Hej Johan, tittar du också bara på mobilen ibland? Ja, Emma, jag märker att jag ofta gör det utan anledning. Det är konstigt, eller hur? Man bara tar upp telefonen. Verkligen. Jag gör det när jag dricker kaffe också. Jag tror att det är en vana nu, nästan som att andas. Precis. Mina fingrar letar efter mobilen direkt. Ofta öppnar jag appar utan att veta varför. Ibland glömmer jag vad jag ville göra. Samma här. Plötsligt kollar jag Facebook och glömmer tiden. Tror du att det är dåligt för oss? Lite kanske. Vi pratar mindre med varandra. Ja, ibland sitter vi tysta länge med telefonen. Förr brukade man bara läsa tidningen vid frukost. Nu läser vi nyheter på mobilen istället. Det är bekvämt, men kanske lite trist ibland. Jag saknar att bara prata med någon utan att bli störd. Vi kan ju försöka lägga bort mobilerna ibland. Bra idé! Speciellt vid matbordet, tycker jag. Ja, då kan vi prata mer om dagen istället för skärmen. Ibland kollar jag telefonen för att se vädret. Men oftast gör jag inget speciellt. Jag med. Det känns som ett reflex ibland. Kanske är vi lite beroende av tekniken. Kanske det, men det är svårt att låta bli ibland. Jag tror att alla gör så nu för tiden, inte bara vi. Sant. Mina vänner i Göteborg säger samma sak. Ska vi utmana oss själva? 1 timme utan telefon. Det låter spännande. Jag är med. Okej, vi lägger dem på bordet nu. Då kan vi dricka vårt kaffe och bara prata. Jag ser fram emot det, Johan. Jag också, Emma. Det blir trevligt. Varför öppnar vi kylen så ofta, Erik? Jag vet inte, Anna. Jag hoppas hitta något gott varje gång. Jag tror att du tittade in här för 5 minuter sedan också. Ja, men ibland glömmer jag vad som finns. Jag känner likadant. Det är så svårt att bestämma sig. Kanske vill vi bara ha något enkelt, typ en smörgås. Det finns ost, skinka och lite gurka här. Osten ser god ut, men jag är inte så sugen på smörgås. Ska vi göra en sallad istället? Vi har tomater, men salladen är nästan slut. Ja, bara några blad kvar. Ska vi ändå prova? Eller så kan vi dela på den sista yoghurten. Yoghurt låter bra, men vill du ha bär till? Ja, det vore gott. Har vi några kvar i kylen?
Jag ser blåbär här, men de är nästan slut också. Det räcker säkert till varsin liten skål. Det är konstigt, ibland känns kylen helt tom. Och ibland tycker jag att det är för mycket att välja på. När jag var barn var det lättare att välja. Samma här. Då fanns oftast bara knäckebröd och mjölk. Vi borde göra en inköpslista till imorgon. Bra idé. Då slipper vi undra nästa gång vi öppnar kylen. Jag skriver upp sallad, yoghurt och bär. Och kanske lite juice. Har vi juice kvar? Nej, flaskan är tom. Vi skriver upp det också. Tur att vi har kaffe i alla fall. Ja, morgonkaffet klarar vi oss inte utan. Ska vi ta yoghurten nu eller vänta till senare? Vi kan ta den nu. Jag är lite hungrig. Okej, vi delar på den. Jag tar fram små skålar. Jag tar blåbären. Det blir gott. Visst är det roligt att dela på det sista? Ja, och vi behöver inte öppna kylen 5 gånger till. Johan, var är mina solglasögon? Jag hittar dem inte. Jag såg dem på nattduksbordet, Anna. Ja, här är de. Tack. Allt känns så rörigt när vi packar. Jag vet, det känns som om vi glömmer något varje gång. Jag har gjort en packlista. Den hjälper mig alltid. Men det är lätt att glömma små saker ändå. Har du lagt med våra biljetter till Göteborg? Ja, de ligger i min väska tillsammans med passen. Bra! Ska vi ta med paraplyer? Det kan ju regna. Smart. Göteborg har ju ofta överraskande väder. Hur många skjortor tycker du att jag ska ta med? Ta 3 stycken. Du behöver inte så många fler. Vi har ju tvättmaskin på hotellet, tror jag. Just det. Ska vi ta med badkläder också? Ja, jag hoppas vi hinner bada någon dag. Packa du handdukarna så tar jag laddare till mobilen. Bra. Jag lägger i boken jag vill läsa på tåget. Och så ska jag ta med lite snacks till resan. Vi kanske borde gå igenom allt en gång till? Ja, jag blir alltid lite stressad av att organisera. Semester kräver ofta mer planering än man tror. Verkligen, fast det är lite kul att organisera också. Ja, särskilt när vi längtar efter lediga dagar. Jag längtar mest efter att bara sitta på en uteservering. Och jag vill promenera längs vattnet i kvällssolen. Vi måste också komma ihåg våra cykelhjälmar. Oj, ja! Göteborg är så trevligt att cykla i. Hur går det med din väska? Är du klar snart? Nästan. Jag måste bara packa ner min tandborste. Glöm inte deodoranten som förra gången. Haha, jag lovar. Nu har jag checkat allt 2 gånger. Bra, nu känns det faktiskt som om vi är redo. Semester, här kommer vi. Titta ut genom fönstret, Erik. Så mycket folk idag. Ja, Anna, det är alltid fullt här på sommaren. Turisterna kommer från hela Europa hit. Det var lugnare här för några år sedan, eller hur? Absolut. Gamla stan var mycket tystare förr. Jag gillar inte när det är så trångt på gatorna. Nej, det blir svårt att promenera i centrum. Igår tog det 20 minuter att köpa glass. Jag vet. Jag väntade länge på kaffe här i morse. Var tror du att de flesta kommer ifrån? Jag hörde mycket tyska och engelska utanför nyss. Och många tar selfies framför slottet. Kanske borde vi besöka mindre kända platser. Ja, eller åka till Uppsala en dag. Mindre folk där. Bra idé. Eller kanske en liten stad vid kusten. Västervik är fint. Har du varit där? Nej, men min syster älskar det på sommaren.
Där finns inga stora grupper turister, tror jag. Det låter lugnt och mysigt. Perfekt för oss. Men Stockholm är ändå vackert, trots trängseln. Så är det. Jag förstår att folk vill besöka vår stad. Vi skulle bara önska lite mer plats ibland. Speciellt när man vill fika i lugn och ro. Kanske om vi kommer hit tidigt på morgonen. Då är det nog tystare, bara vi och lokalborna. Vi kan försöka i helgen. Bra idé, då får vi njuta av utsikten också. Ser du kyrktornet där borta? Så vackert mot solen. Ja, det glittrar när det är soligt som idag. Vi kan prova att rita av utsikten nästa gång. Det låter mysigt. Stockholm inspirerar ibland. Ja, även med alla turister runt oss. God morgon, Erik. Sov du gott i natt? Hej mamma, nej, jag sov faktiskt ganska dåligt. Oj, varför det? Drack du kaffe sent igen? Ja, jag tog en kopp efter middagen igår. Du vet att kaffe kan hålla dig vaken, eller hur? Ja, men jag älskar smaken på kvällen. Jag förstår dig. Kaffe är gott, men det påverkar sömnen. Brukar du dricka kaffe på kvällen, mamma? Nej, aldrig efter 4:00. Då får jag svårt att sova. Hur många koppar brukar du dricka varje dag? Jag tar 2 koppar på morgonen och 1 på eftermiddagen. Jag tror att jag drack 4 koppar igår. 4. Det är ganska mycket, Erik. Jag vet, men ibland behöver jag energi efter jobbet. Du kan testa koffeinfritt kaffe på kvällen. Kanske borde jag prova det. Smakar det gott? Ja, det smakar nästan som vanligt kaffe, tycker jag. Jag ska köpa det nästa gång på ICA. Bra idé. Det kan hjälpa dig med sömnen. Hur som helst är det mysigt att sitta här med dig. Jag håller med. Frukosten tillsammans är min favoritstund. Jag också. Kaffet smakar bäst på morgonen. Precis. I Skåne dricker vi mycket kaffe till frukost. Jag brukade dricka te, men nu föredrar jag kaffe. Man vänjer sig, men kom ihåg att dricka vatten också. Ja, ibland glömmer jag det faktiskt. Vill du ha mer kaffe nu? Ja, tack. Jag tar gärna en liten kopp till. Varsågod. Men ingen mer ikväll, lova mig det. Jag lovar, mamma. Jag ska vara försiktig. Bra, då får du sova bättre i natt. Jag hoppas det. Tack för rådet, mamma. Det var så lite, Erik. Skål för en god morgon. Det är så lugnt här i parken, eller hur, Erik? Ja, Anna. Jag gillar att sitta här och prata. Ibland tänker jag tillbaka på min barndom. Jag också. Vissa minnen gör ont faktiskt. Jag blev retad mycket i skolan när jag var liten. Jag förstår dig. Jag blev också mobbad som barn. Var det ofta i klassrummet? Ja, ibland till och med på rasten. Det var så jobbigt när ingen hjälpte. Jag kände mig ensam ibland. Jag pratade inte med någon vuxen om det då. Inte jag heller. Jag var rädd att de inte skulle förstå. Barn kan vara så elaka ibland. Ja, verkligen. Ord kan göra ont länge. En gång gömde de mina böcker och skrattade åt mig. Jag minns när några tog min mössa och kastade den. Jag brukade gå hem och gråta ibland. Jag försökte låtsas att allt var okej. Nu när jag är vuxen vill jag hjälpa andra barn. Jag med. Ingen ska behöva känna sig utanför. Tror du att situationen är bättre idag? Kanske, men mobbning finns fortfarande. Det är viktigt att prata om det, tycker jag. Ja, det borde vara lättare att säga ifrån.
Har du kunnat förlåta dem nu? Jag försöker, det är svårt ibland. Jag försöker också gå vidare. Det hjälper att prata med någon som nu. Det tycker jag också, Anna. Tack för att du berättar. Tack själv, Erik. Det känns bättre nu. Vi kanske kan besöka en skola och prata om detta. Det låter som en fin idé. Tillsammans är vi starkare. Hej, är du också ny i staden? Hej! Ja, jag flyttade hit för 2 veckor sedan. Vad kul, jag kom till Göteborg för en månad sedan. Det är svårt att vänja sig vid allt nytt. Ja, språket är lite svårt för mig fortfarande. Jag håller med. Svenska kan vara knepigt ibland. Har du börjat på någon språkkurs? Ja, jag går på SFI 2 dagar i veckan. Vad bra, det hjälper verkligen att prata mycket. Verkligen. Folk här är dock lite blyga ibland. Jag har märkt samma sak. Det är svårt att hitta vänner. Har du träffat några nya personer än? Bara några grannar och några på kursen. Jag försöker prata med folk på kaféer och i butiker. Bra idé. Jag ska också börja med det. Saknar du din hemstad? Ja, jag saknar Stockholm ibland, mest familjen. Jag kommer från Malmö. Jag saknar havet där. Göteborg har också havet, men det känns annorlunda. Precis. Och allt är nytt och spännande här. Vad tycker du mest om i Göteborg hittills? Jag älskar Slottsskogen. Det är så fint där. Jag tycker om spårvagnarna, de är smidiga. Ja, kollektivtrafiken är ganska bra här. Har du smakat någon typisk svensk mat? Jag provade köttbullar, men jag gillar också kanelbullar. Samma här. Fika är den bästa delen av dagen. Det är skönt att prata med någon om allt nytt. Ja, det känns mindre ensamt nu. Vill du ta en promenad senare i stan? Gärna. Det vore trevligt att upptäcka mer tillsammans. Toppen! Vi kan ta fler bilder vid hamnen också. Det låter som en bra plan. Tack för sällskapet.